Tjena, Rune Dahl här. Det finns en del missförstånd om vad som har orsakat den här massinvandringen. Olika grupper som har fått skulden och gamla tankar och filosofer och sådär. Ja, men enligt mig så är det, man får ju tro vad man vill alltså, men enligt mig så är det EU från början till slut. De har gjort 3 grejer som har skapat den här röran vi har just nu. Grabbarna i Bryssel helt enkelt, tjänstemännen. Det började med Schengenavtalet. 1999 införlivades det i EU och det innebär som ni vet att man kan åka mellan ett land, mellan 2 länder utan att behöva bli kontrollerad. Det är väldigt skönt. Så alla inom EU ingår i det där. Så du kan åka från Stockholm eller Göteborg ner till Ungern. Liksom. Du behöver egentligen inte ha ett pass med dig. Det är bra att ta med dig i alla fall. Med tanke på hur det ser ut just nu. Ja. Så Schengenavtalet var nummer 1 och det är EU, tjänstemännen som införde det. Och sen har vi definitionen av flykting. Tidigare var det superenkelt. En flykting var någon som flydde för sitt liv i princip. På grund av hudfärg eller etnicitet, tro. Sådär. Jäkligt enkelt. Det där tyckte EU-byråkraterna skulle förändras. Och det gjorde de också. Så nu är en flykting någon som flyr. Helt enkelt. Han kan fly från vad som helst. Han kan fly från strutsar som har invaderat hans trädgård. Eller en farsa som är dum mot honom. Du vet. Springer han, tycker EU. Och då är han en flykting. Per definition. Och han springer. Och sen det här med asylsökande. Var man söker asyl. Det är det 3:e som EU fixade till. Tidigare var det så att om en flykting kom från Marocko till Sverige, då sökte han asyl i Sverige. Eller Italien, då sökte han asyl där. Fristad liksom. Men det där tyckte inte EU var något bra. De tyckte antagligen, eller jag är säker på det här, de tyckte att vi är inte länder längre. Det är bara ett enda stort land. EU. EU-smeten. Right. Så en person som kommer till Italien kan ta sig vidare upp genom Tyskland och Danmark och till där i Sverige söker han asyl. Så vad det här har inneburit då att vi har en massa folk som rör sig. Och det är dålig koll. Nästan obefintlig. De tog att stänga. Om de ska ha någon koll överhuvudtaget så måste de stänga. Ja, det är bedrövligt. Men ska man peka ut några personer som har starkt bidragit till det här så är det faktiskt Juncker. Ni vet han är ju EU. Och Merkel. De har drivit det här väldigt hårt. Det är de, om man ska peka ut några så är det de 2 tycker jag. Löfven, han är bara han bara håller med Merkel. Kanske inte längre nu, men han har gjort det. Jag tycker det var Merkel. Juncker, Merkel och Löfven. Nej, Löfven hör inte dit riktigt, men han lyssnar och nickar. All right. Det var det jag ville säga. Tja.